Jag heter Ove Ottosson och är konstnär. Bor i Åsa. Jag började på en billackeringsverkstad. Och sedan så var jag väl lite intresserad av konst. Jag var mycket intresserad, men jag hade inte tillfälle att utnyttja det. Men så målade jag en tavla med bilack. Och det var några konstnärer som fick se den och uppmuntra mig. Ja, och helt plötsligt så fick jag ju chansen att sluta. Sluta på arbetet så började jag på konstskola och det var ju ett paradis. Jag kom alltid dit först och gick hem sist. Det är ju så att det var ju mitt intresse. Jag har gått, antagligen har gått och väntat på det hela livet kan man säga. Jag har sysslat med det mesta. Jag har gjort keramik och jag har vävt och jag har gjort batik. Det var det jag började med. Och så har jag målat och jag har skulpterat och tecknat har jag gjort mycket. Då är jag väl lite primitiv. Jag använder inga så här datorer eller, utan jag är en grottmänniska kan man säga. Så att jag sliter fram bilderna och jag ger mig inte förrän jag får ett resultat som jag är nöjd med. Sen får folk tycka precis vad de vill, vad de tycker något. Jag skulle nog inte kunna ta någon beställning och säga nu ska du måla det och det. Det går inte, för det får inte bli något tvång. Mina bilder, jag förenklar ju allting. Och så många som inte kanske inte förstår sig på konsten säger vad är det, för det kan ju en barnunge göra. Ja, det kan du, men det kan inte du göra, säger jag. Jag var på begravning i Frillesås kyrka. Då såg jag den här prästen som stod där. Ja, han var lång, smal och riktig skådespelare. Och då hade jag det som minnet när jag kom hem och så satte jag igång och målade en rätt stor tavla på prästen. Hur länge kan jag hålla på med ett verk? Ja, det kan vara upp till ett par år. För då, om jag inte är nöjd med att lägga bort det så kan jag ta fram och titta på det så målar jag på det. Och så rätt vad det så sitter det där.